Förklara katten nu då. Ja, det kan vi. Vi tar fler djur här. Den handlar alltså om en bror till mästerkatten i stövlarna. Det står det här i början att om du tycker om sagor har du säkert hört talas om katten med stövlarna. När jag var liten, och det var väldigt länge sedan, hette sagan Mästerkatten i stövlarna. Det låter gammaldags och ganska konstigt men rätt fint också. Och det är väldigt tydligt här att det är en utländsk bok, för att i det här landet så kallas han ju alltid för Mästerkatten i stövlarna. Puss in Boots. Puss in Boots heter han på engelska. Och det är inget mästerkatt över det. Så, men vad han heter på norska vet jag inte. Här står det, nämnde de ju katten i stövlarna. Han var grå, men han hade en bror som var svart. Han var inte grå utan så kolsvart att alla kallade honom Sotalvurre. Och det är alltså huvudpersonen i den här boken. Och hans historia påminner ju till viss del om brorsan. Han ger sig ut i världen, det står det här på skylten till och med, ut i världen. Så han ger sig ut i världen, följer skylten alltså, träffar på ett par olika personer som han hjälper med olika saker och då i utbyte får diverse kläder. Så han har ju både haft och någon slags fotbeklädnad. Stövlar kanske, jag vet inte vad man ska kalla dem. Och här då så stoppar han några tjuvar. Och sen ger han sig iväg ner till hamnen. För att han vill gå till sjöss. Och han tar hyra på briggen, den gröna papegojan. De har ont om folk och väldigt bråttom att komma iväg. Och nu råkar det vara så att anledningen till att det saknas folk är ju att de här två tjuvarna blev haffade. Det är nämligen ett piratskepp det här. Ja, det var inte så överraskande kanske med tanke på dagens tema. Och i det här piratskeppet så sitter Iselin. Hon är alltså drottningens hovdam. Uppenbarligen också en katt. Och det är en sak som jag tycker är lite intressant, för att det känns som att berättandet är lite asymmetriskt. Mm. För att gällande de flesta personerna i den här boken så framgår det inte av texten att de skulle vara katter. Men på bilderna är alla katter. Det finns inga människor utan det är bara katter. Mm. Och det känner jag, det stämmer inte riktigt överens med den världen som jag förknippar då mästerkatten med. Nej. Utan där är det mer en speciell grej att det är en katt med stövlar. För att de flesta katter har inte stövlar. Men då är det just att den katten har någon slags egenskap som andra katter inte har. Ja, och om den egenskapen är redan på den nivån att han kan prata, eller ifall man i den här världen tänker sig att katter, ja men djur, man kan prata med dem. De kan prata om de bara känner för det. Mm. Men framförallt så är det väl så att den här katten har en viss initiativförmåga. Och han är ju mästerkatt liksom. Han grejar saker och ting. Men så att jag är inte säker på att textförfattaren och illustratören har haft riktigt samma tanke med historien. Ska man tro på bilderna så handlar boken om en katt bland katterna. För att även piratkaptenen och är också katt. Piratkaptenen är katt, tjuvarna är katt. Och de här skräddaren och allt det där som han hjälper, de är också katter. Mm. Och drottningen är katt och så vidare. Men av texten så framgår det väl bara just att det är Sotalvurre som är en katt. Och Iselin får man förmoda en katt också. Jag vet inte om det framgår tydligt att hon är det. Men det slutar ju givetvis med att de får varandra på slutet. Många Tom Träven låter ju hela inte som en katt, det är ju piratkapten. Nej, det är det inte. Och det kan jag också säga så här, att när piratkaptenen presenteras så står det att han såg inte så värst trevlig ut. Han hette Långe Tom Träben och hade svart lapp för ena ögat och hans mustascher var så styva och spetsiga att man kunde sticka sig på dem. Han har alltså mustascher, de omnämns inte som morrhår, och de ser faktiskt mer ut som mustascher än morrhår. Ja.
Men man hade kunnat tänka sig att man benämner Morgor som en Starfield. Om icke det vore för att det är lite senare här i boken. Det blir en storm här, men katten räddar båten från att gå under genom att klättra upp i riggen och reva seglen. Och även om Långe Tom Trevel inte var särskilt förtjust i sin nya styrman måste han erkänna att katten hade räddat skutan. Så han frågade Sotamurre vad han ville ha i belöning. Jag vill ha de 3 tunnorna med rabarbervin som du har i lasten, sa Sotamurre. Det tyckte sjörövarkaptenen var väl mycket begärt, för rabarbervinet som han hade rövat i staden de kom ifrån hade han tänkt sälja för dyra pengar i ett annat land där man aldrig hade hört talas om rabarbervin. Han glodde ilsket på styrmannen, men Sotamurre la ena tassen på värjan och med den andra tvinnade han morrhåren så att de såg lika farliga ut som kaptenens mustasch. Och då måste Långe Tom Trevel ge med sig. Och där har vi liksom kattens morrhår versus kaptenens mustasch. Och det tyder ju, tycker jag då, på att kaptenen faktiskt inte har några morrhår. Vilket det inte tyder på att han inte är en katt. Men illustratören har då gjort en annan tolkning av texten. Ja. Och låtit alla vara katter. Och katten använder ju sen det här varvevinet som han har fått till att supa ner hela besättningen och lämna dem på en ö. Sen tar han med sig Iselin då till drottningen. Och hon ser tydligt ut som en katt. Hon ser tydligt ut som en katt. Och det är ju inte så vanligt i allmänhet att katter är drottningar eller några länder att tala om. Nu har du hjälpt mig, hur kan jag hjälpa dig, frågade hon, det vill säga drottningen Sotamurre som stod där och tvinnade morrhåren. Ge mig Iselin till hustru och ett ämbete som vi kan leva av, sa Sotamurre. Och så bugade han så djupt att fjädern i hatten sopade marken och räckte drottningen den vackra sjörövarpärlan som mest av allt liknade en strålande fullmåne. Och alla som såg den sa, lite, jag antar att de tycker om varandra, men ändå den där grejen att han frågar drottningen om han får gifta sig med Iselin. Men, ja, det är väl så det går till i sagorna. Det är så det går till i verkligheten också. alla blir ju glada här på slutet, kort sagt. De gifter sig, alltså åker de iväg med hela armén och fånga in piraterna också till den där ön där de hade lämnat dem. Och sen här då på slutet så blir det partaj som bjuder in kungen och drottningen från grannriket. Mm. Men de kunde inte komma. Varför kunde inte de komma? De hade just fått en liten prins, så var det. Så då skickade de sin minister istället och det var ju den grå katten då, den västerkatten, stämmarna. Han tyckte att ja, grattis på, nu har du gift dig, så här, ha så kul, det tänker inte jag göra. Han tyckte att Sotamurre hade lyckats bra i världen och att han hade fått en vacker hustru. Men han var inte avundsjuk, för själv trivdes han bäst med att vara ungkarl. Sen får de 3 barn här. Mm. En svart, en vit och en grå. Iselin är vit, så de får en av varje här. Så alltså slutade allting bra och alla var lyckliga. Det ordnade jag, sa Sotamurre.